Tjenare. Idag är vi ute med husvagnen lite grann. Vi har tagit oss till Jätteröns camping. Fantastisk dag här i september. Då har vi 25 grader varmt. Vi var nere och badade förut, det var väldigt skönt. Lite kallt i vattnet, men ja. Ja, nu ska vi chilla en liten stund här, dricka lite kaffe. Sen blir det till att skrämma igång den gamla grillen. Blir lite fläskfilé och lite grillad potatis. Och det är intressant så. Häng kvar. Kanske jag kan visa mitt fina recept på hur man gör grilloljan. Det blir bra. Tills om en stund. Thank you.
Thank you.
blir lite grillat nu. Det behöver man ha så här. Ja, det blåser runt hörnet där. Nej, så länge det är bara potatis. Slända. Tja. Akta dig för att bränna dig, den är varm den här lilla rackan.
proväta det här helgen med. Smakar vi potatisen ihop med lite utav den här goda. Hör så här. Där ser ni mig. Och så här. Lite fläskfilé här med. Och lite god sån tzatziki utan gurka. Fantastiskt gott. Och så en liten bit grillad spetspaprika. Ja, underbart. Alltså det är så. Det är så gott. Köttet blev fantastiskt. Man bankar ner dem i sådana små bitar, det är ju otroligt gott. Det är så snabbt och lätt och enkelt att grilla det. Och sen en bit tomat också, så man får i sig lite nyttigheter, att man inte bara dricker vin hela här inne. Fantastiskt. Nu ska jag servera familjen. Så ja, kanske syns sen igen om en stund. Hej på stund.